misguided. Välkomna till Malmöfestivalen och till Sankt Petri kyrka. Innan vi lämnar scenen och rummet till Mokira, also known as Andreas, menar jag, Tilliander, så måste jag informera om nödutgångarna i det här kyrkorummet. Och då är det så att ni som sitter hitom den här predikstolen som är uppe på pelaren där, ni har nödutgångar till höger och till vänster här framme. Och då vill jag passa på och också säga att ni får inte stå framför de här eller sitta framför nödutgångarna, så att de hålls fria. Annars är det okej att sitta här på golvet. Ni som befinner er bakom predikstolen, ni har tre möjligheter att fly i rummet. Till höger, till vänster och huvudingång. Men nu är det dags för Mokira. Thank you.
Thank you.
Tack. Thank you.
Alltså, jag sänder fortfarande, om du vill hälsa. Ska jag stänga av nu eller? Jag vet inte om man gör. Låt batteriet ta slut. Ja.